Hallå! Hej! Nu är det dags för en ny video och i den här videon så ska vi lära en nybörjare att rida. Och den nybörjaren är ju din barndomskompis Louisa då. Jajamän, när lärde vi känna någon där? Var du på dagis redan? Ja, ja. Tre år typ eller? Ja, men typ. Och sen så började vi på förskoleklass tillsammans och så gick vi hela vägen upp till femman. Och sen så gick vi i skilda klasser, men vi har ju fortfarande haft kontakt typ hela livet, ja. Mer eller mindre. Men jag blev ju fotbollstjej och du blev hästtjej. Ja, lite så. Och på grund av att hon var fotbollstjej då så har hon inte ridit direkt. Utan det här är ju första gången som du rider på riktigt idag. Ja, ja. Och det är lite nervös faktiskt. Det kommer gå bra, vi har ju världens snällaste lilla tag som försökskanin så att säga. Men Louise, du är ju väldigt engagerad politiskt också och nu är det ju snart val, så vi tänkte passa på att snacka lite uppsnack inför valet i den här videon också. Mm. Ja, det stämmer. Jag är ju vice ordförande för Centerpartiets ungdomsförbund i Sverige och det har jag varit sedan två år tillbaka och engagerade mig politiskt inför förra valet. Och sen så kandiderade också till riksdagen här i Skaraborg för Centerpartiet. Så det blir en del politik på dagarna sådär. Mm, verkligen. Men har du några hjärtefrågor och sådär som du brinner för? Ja, alltså jag tycker ju så här, för jag är också härifrån och det är viktigt att man ska kunna bo och växa upp men också bo kvar på landsbygden liksom. Mycket av politiken idag är så himla riktad mot storstäder och det är bara saker som händer i storstäderna. Men vi som faktiskt vill bo kvar på landsbygden, vad händer med oss liksom? Men hur kommer det sig att du blev engagerad inom politiken då, Louise? Alltså jag har alltid varit så här engagerad av, eller så här, velat påverka saker i min närhet. Och så inför förra valet så hörde faktiskt Centerpartiet av sig här i Vara och frågade om jag ville engagera mig. Mm-hmm. Och jag har ju vetat att jag varit liksom liberal eller vetat att jag står upp för de värdena som liberalismen gör. Mm. Men jag har aldrig riktigt tagit steget att liksom engagera mig politiskt. Så då testade jag på helt enkelt. Och här i Vara kanske inte det var så mycket unga politiker. Nej. Men så blev jag medlem i ungdomsförbundet och träffade massa ungdomar från hela Sverige och upptäckte hur roligt det var och liksom lärde mig supermycket. Så att då har det rullat på och sen så har man ju upptäckt många saker i samhället som man vill förändra. Så därför har jag fortsatt. Men vad är era viktigaste frågor inför valet? För ni ska ju rösta med det. Ja, exakt, det ska vi göra. Alltså det är klart att det är väldigt mycket som man brinner för. Ja. Men alltså jag skulle säga att mina två alltså största hjärtefrågor, det får jag ändå säga, egenföretagare, tagande, inte så konstigt eftersom vi driver ett eget företag och ett litet sådant. Och sen också jämställdhet, alltså jag är ju väldigt mycket för feminism och att det ska vara ett jämställt samhälle. Ja, men det håller jag med dig om, alltså jämställdhet är det absolut viktigaste tycker jag. Mm. Vi ska banne mig ha en jämställd värld någon gång. Ja, verkligen. Mm. Men det tycker jag är så viktigt för även inom företagande och inom näringsliv så är det ju väldigt ojämställt om man kollar på andelen kvinnliga chefer till exempel. Mm. Så där behövs göra en massa saker. Liksom. Mm. Det är jätteviktigt att vi har en flexibel föräldraförsäkring. Mm. För det är ju viktigt när man är företagare också. Mm. Ja. Men också såklart sexuella övergrepp och trakasserier, det ska ju verkligen inte hända. Jag tror att man liksom behöver stärka upp rättskedjan i Sverige så att de sexuella övergreppen och de sexualbrotten liksom utreds. För nu ligger de ju bara på hög liksom, hos polisen. Så att verkligen. Viktigt att stärka upp rättskedjan är en sån fråga som CUF driver liksom. Mm, exakt. Det är bra. Men ja, företagande är också jätteviktigt och en sån fråga som Centerpartiet driver lite extra. Mm. Och jag tycker i alla fall när jag gick på gymnasiet och även högstadiet att man får lära sig i skolan att man ska bli anställd snarare än att man själv kanske ska starta ett företag. Ja. Mm. Och jag gick ju i Skara på gymnasiet och ville jättegärna läsa UF-företagande. Men jag fick inte göra det eftersom jag gick i stet. Ja, men du gick ju också i stet. Mm. För då var det i alla fall reglerna då var bara de som gick samhäll tror jag fick läsa UF-företagande. Mm. Va? Ja. Ja, så är det då, för jag tror inte att någon i min, jag gick i natur, jag tror inte att någon i min klass gick det heller. Det var konstigt, men jag vet att två tjejer i våran klass gick UF, men då var de nog tvungna att välja bort något annat eller sådär. Mm, precis. Så de fick ju faktiskt, men ja. Men det är olika från varje skola. Ja, det. Men en sak som jag skulle driva då är att alla gymnasier ska ha UF-företagande och alla ska ha möjlighet att välja till det. Mm. Det håller jag med om. Mm. Och sen så rent allmänt att det ska bli kanske lite lättare för folk att våga starta företag och att det ska vara lönsamt att kunna arbeta som egenföretagare. Ja. För jag menar, ju fler företag som startas, desto mer pengar kommer in till välfärden också. Ja. Så det tycker jag är väldigt viktigt. Men Louise, det är ju många som inte vet vad de ska välja.
Har du några tips på hur man liksom ska ta reda på vilket parti som passar en bäst? Ja, alltså det här är ett jätteviktigt val. Mm. Så att alla som har rätten att rösta bör gå och göra det. Mm. Det är verkligen inte alla i världen som har det. Det är en lyx att vi lever i en demokrati. Men det kan ju vara svårt att välja. Så att mitt tips är att man kan ju kolla sådana här valkompasser och se, svara på frågor och se vart man passar in. Men man kanske också kan följa alla partiledare på till exempel Instagram och se vilka frågor skriver de mest om. Men också om man kanske vet vilka två eller tre frågor som man brinner mest för och kolla upp just de frågorna, vilka partier som lyfter dem mest. Mm. Mm. Det är ju väldigt smart, för att om man kollar feminismen i alla partier eller liksom jämställdheten då, det är ju superbra tips. Mm. För det, då kan man då sålla bort. Och så kanske är några få partier kvar och då kanske man kan titta på några andra frågor. Det är faktiskt ett jättesupertips. Mm. Mm. Och sen vi ungdomsförbund skulle jag säga lite bättre på att förmedla på ett enklare sätt vad politiken innebär. Så man kan kolla på våra Facebook- eller Instagram-sidor och skicka ett DM eller så om man har några frågor. Liksom. Mm. Ja, det är väldigt smart. Det är väldigt bra. Så därmed har vi snackat klart om politik. Hoppas att ni tyckte det var intressant att lyssna på, att ni kanske fick lite tips nu ifall ni kanske ska välja för första gången. Men ska vi ta och bege oss ut mot paddocken och så får du prova att rida då, Louise. Så då stoppar du in vänster fot i stigen. Och så tar du vänster hand och håller till i magen. Så ja. Ja, och sen bara du hoppar upp. Bra! Det var smidigt. Var det? Ja. Så? Nej. Så ja. Det är så märkligt. Alltså, vissa grejer undrar jag hur de kom på i ridsporten. Typ det här. Och typ att man ska tävla med vita ridbyxor. Ja. Okej, men ska vi dra de grundläggande hjälperna som det heter då? Om du ska få hästen att gå framåt så trycker du med benen mot magen. Om du ska få honom att bromsa, gå långsammare eller stanna så tar du tygen mot dig själv och även typ spänn rumpan och försök sitta så tungt i sadeln som möjligt. Mm. Okay. Och om du ska svänga åt höger så tar du högertygen och leder åt höger. Ja. Och även att du tittar dit du ska. Och om du ska svänga till vänster så blir det tvärtom, att du tar vänstertygen och leder till vänster och tittar till vänster. Och gärna lägger på lite motsatta tanken också, så om du ska svänga till höger då leder du ut med högerhanden och samtidigt trycker lite med vänsterskänken. Okej. Okay. Mm. Bra. Så ja. Bra, och så nu höger tygel åt höger, på med vänsterskänkel och titta dit du ska. Nej. Bra, exakt. Och så nu till vänster. Vänster, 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 vänster. Och titta dit du ska, upp med blicken. Bra. Och korta tygel lite så får du lite mer styrsel. Så ja. Och så höger. Bra, höger. Höger, höger, höger. Snyggt! Jättebra! Och så ska du göra en halt nu. Och då ska du ta båda händerna emot din mage. Och sitta så tungt som du bara kan i sadeln. Och så kan du släppa lite på skänken så att du inte driver samtidigt. Okej, så nu ska jag dra i... Ja, ta tyglarna mot dig. Och så inte styr in mot oss nu. Okej, jag ska fortfarande ut på spåret. Fan, det är snyggt. Jag ska stanna nu. Ja. Du kan gå ut på spåret först så att han går dit du vill. Ut på spåret först så att han är helt rak. Och så korta dina tyglar ganska så mycket. Så ja. Och så ut på spåret. Och så kan du ha händerna lite tätare så du inte sitter så här. Ja. Så ja. Där ja. Och utifrån det så kan du stanna honom. Ska jag säga något då eller? Du kan säga om du vill. Prova på det. Så ja. Ja. Jättebra. Han är så nöjd alltså. Men det var jättebra där, för när han hade stannat så lättade du i handen också. Och det är det man ska göra. Ja. För då visar du att han har gjort rätt. Och, ja, och så håll i manen om du tycker att det blir svårt att hålla balansen. Och så upp och handen långt fram och stå. Och trampa ner hälen upp och stå. Bra. Ja. Mycket bättre där. Trampa ner hälen alltså. Ja. Okay, ja. Så att när du ska hitta balansen så blir det lättare än om du ska stå på tå så här. Ja, för det gjorde jag typ nu. Ja, precis. Att du känner att du trampar ner hälen lite mer. Aha. Då får du en stabilare skänk och det blir lättare att stå. Så om du provar nu att stå upp en gång när han står still. Och att du verkligen ska komma och ännu mer upp på sadeln. Upp på sadeln. Ja. Och där man klämma in. Och så fram med handen också, ja, Louise, lite grann. Så att du kan nästan låta handen vila lite däremot, om du tycker att det blir lättare. Så att om jag håller fast din skänkel nu, bra. Exakt så ja. Så ja. Och sen nu tänker du på att trampa ner hälen och fram med handen och ställa dig ordentligt upp på sadeln. Våga ställa dig upp! Ja, men...
alla. Men hur känns det nu då, Louise? Jo, men det känns bra, men jag är ju van vid att så här, vara ledare och så, men det här känns som att det är inte jag som är ledare riktigt, så här, kanske. Men jag jobbar på det. Ja, ja, men det är bra. Det tar ganska så lång tid att lära sig, men jag tycker att du sköter dig bra ändå. Men han är snäll. Ja. Det är ju jag som gör konstiga, jag gör fel med fötterna, tror jag. Och Tage är ju lite lat också, så han försöker ju att komma undan lite mer, kan man säga. Ja. Men vill du prova att trava lite om Anna springer med dig? Ja, det är klart du vill. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Så ja, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bra! 1, 2, 1, 2. Bra! Och så lite snabbare bara, Louise. Nej, inte så. Nej, du ska resa dig för att dra. Eller? Jag bara, inte så. Då var Louise färdig med ridningen då. Hur tyckte du att det gick? Det gick bra. Det var lite läskigt i början. Men sen var det väldigt kul faktiskt. Ja. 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 Fick lite blodad tand nu, ja, till och med kanske? Ja, börja med det här. Ja. Bra, det är skitkul. Och du kommer nog ha träningsverk imorgon också, kan jag tänka mig. Det brukar ju de flesta ha som inte har ridit förut. Speciellt ljumskarna. Ja, och säkerligen benen också, kan jag tänka mig. Men tack så mycket för att ni har tittat på dagens video. Glöm inte att prenumerera på vår kanal ifall ni gillar det vi gör. Och spana gärna in vårt senaste klipp. Så syns vi igen i nästa video. Det gör vi. Hejdå! Hejdå!